Tjena, Otto. Idag ska vi prata Swedencare. Jag gjorde ju aldrig något videoklipp efter Q3-rapporten. Och sen dess har vi även fått nya finansiella mål för de närmaste 5 åren. Så vad passar inte bättre än att titta tillbaks på Q3, titta på förväntningarna inför Q4, men även helåret 26 och de närmaste åren i relation till då de nya finansiella nyckeltalen. Jag säger som mina vänner i Östergötland, vov dö. Men först, låt oss klicka in på hemsidan. Anmäl dig gärna till nyhetsbrevet så missar du inte det senaste. Går man in på portfölj, då ser man vilka bolag som jag tar med mig in i 2026. Bevakningen, det är alltså mina portföljbolag. Och Swedencare, vi är givetvis ett av de 5 bolag jag bevakar och är investerad i. Och de andra då, Physitrack, Senzime, SmartEye och Acconeer, fortsätter jag att ge uppdateringar kring. Men sen bevakar jag betydligt fler bolag som jag då inte är investerad i. Och det kan vara bolag som jag har varit investerad i och tagit hem vinst i. Eller bolag där jag tycker att det är för tidigt ännu och har gjort kanske en förstudie. Och de bolagen följer man genom min premiumtjänst. Och då ser det ut så här. Acuvi, Biovica, Sedana, Smart High-Tech, Nanologica, Beamwave, Opticept, Gapwaves, Vimian då, som är i samma bransch som Swedencare, gör jag en jämförelseanalys med. Bib, Tobii. Och här lägger jag till bolag hela tiden. Och jag gör en del förstudier, jag gör viss benchmark med välkända bolag som Plaid och Mips för att titta på värderingar. Jag gör djupdykningar i de bolag där jag är eller har varit investerad. SmartEye till exempel, SOT tidigare, inte Lego, tråkigt case, men där jag har gjort mycket arbete för att försöka förstå affären. Och sen skickar jag extra nyhetsbrev då till betalande följare. Och nu har jag en kampanj på premium. Så fram till 11 januari så kan man få ett helår för 1000 kronor. 4 rapportperioder. Kalenderåret 2026, vilket då blir Q4-rapporterna för 2025 fram till Q3-rapporterna 2026. Så kan man få premiumtjänsten till rabatterat pris och följa med i då nya spännande case eller bevakningen av case utanför portföljen. Men återigen, klickar man in då på Swedencare så ligger här helt fritt grafiken kring det senaste. Det är det vi ska gå igenom idag. Tillbaks till vad jag pratade om här i introduktionen. Så vi kör igång. Ja, och jag tänkte som vanligt dela ut lite tummar här. Tumme upp, tumme åt sidan eller tumme ner. Och jag kommer belysa framförallt 4 olika områden. Den första är det finansiella läget då kring tillväxt och lönsamhet. Där vi tittar på Q3 specifikt och sätter den i relation till historiska resultat. Sen har jag haft en liten röd tråd kring NatureVet. Och det beror ju på att NatureVet som var ett jätteförvärv 2022 inte riktigt har levererat, men att vi ser ut att ha en turnaround i den verksamheten. Så jag går på djupet kring hur NatureVet-affären såg ut i Q3 och hur det har sett ut historiskt för att se om vi verkligen har den vändpunkt som vi kanske ser ut att indikeras att ha. Ja. Goals. Ja, men bolaget har ju då satt nya finansiella mål för de närmsta 5 åren. Givetvis så bottnar jag de målen och presentera lite ny grafik kopplat till det och även riktkurser och så vidare. Så är det sista frågan här, vad säger katten om bolagsvärde och vad säger analytikerna och så vidare. Så det är lite så här, okej, vad kan vi se för kursutveckling och bolagstillväxt och så vidare. Så att det här är de 4 områden som vi bottnar idag. Så låt oss dyka rakt ner i det finansiella och tillbaks till Q3. Och då har jag den här grafen som visar nettoomsättningen. Och i Q3 så hade vi det första kvartalet någonsin med över 700 miljoner kronor i omsättning. 713 miljoner tror jag det var. Och det var ju då stark tillväxt, 11%. Den organiska valutajusterade tillväxten var hela 15%. Och det var länge sedan vi såg den nivån på tillväxt. Och vi har även en stark operationell EBITDA som växte med 14%. Och det här lättaste tycker jag är att omsätta det här till de här stapeldiagrammen. Det säger mer egentligen. För att då kan vi titta på den blåa stapeln som är omsättningen.
Och så kan vi titta på den gröna stapeln som är operationell ebitda. Och så ser vi att vi har det starkaste kvartalet i bolagets historia. Även då om marginalen historiskt här tidigare på resan var högre. Så 21,7 vilket avrundas till 22% här. Vi var ju nere på låga 19% här både i Q1 och Q2 på rörelsemarginalen. Och där har vi då sett en återhämtning i Q3. Så det är ju också positivt utifrån hur vi har legat historiskt. Och sen hade vi även ett starkt operationellt kassaflöde. 153 miljoner kronor. Och jag gillar väldigt mycket just kassaflödessituationen. Jag ska komma tillbaka lite till det när det gäller skattefördelar, kassaflöde och så vidare. Varför Swedencare är i mina ögon då en sund och bra investering utifrån nuvarande börskurs eller bolagsvärde. Men det här sammanfattar till en tumme upp för Q3. Och även det vi såg i vd-orden kring Q4, där ser lovande ut att man ser att man kommer att avsluta året starkt. Sen uppmuntrar jag alla att gå in på Swedencares hemsida, för där finns ju rapporten, där finns en rapportpresentation och det finns en länk till den sändning som gjordes i samband med rapporten. Så att lyssna på bolaget själv är väl min rekommendation. NaturVet då. NaturVet förvärvades alltså i februari 2022. Priset då, det var ju 4,4 miljarder. Vilket var en multipel 23 på det bolagets ebitda. Så det var ju ett dyrt förvärv. Om man tittar nog på vad hela Swedencare värderas till idag, så är ju det 6,1 kan vi säga i dagens läge. Men strax över 6 miljarder. Så förvärvet kostar 4,4 och värderas som totalbolag till 6,1. Så det säger ju någonting om prislappen här på NaturVet. Och NaturVet har inte gått speciellt bra de sista åren. Och då tänkte jag åskådliggöra det här. Jag har brutit ut det här från kvartalsrapporter. Så om vi tittar, om vi går från höger till vänster. I Q2 24, då ska man titta på den mörka stapeln. Då gick det ner alltså år över år med 15%. Så den ljusa stapeln här, där vi är uppe på 150 miljoner i kvartalet för NaturVet, var ju då Q2 2023. Så då tappade man 15%. Och sen även i Q3 24 mot 23 tappar man 21% i den affären. Och sen i Q4 fortsätter det, man tappar 10%. Och sen i Q1 då gick man ändå upp 3% då. Men sen fortsatte det i Q2, så att då får man ju titta, här blir ju den ljusa stapeln i Q2 25. Det motsvarar den mörka stapeln här i Q2 24. Så på toppen av de här minus 15, om man jämför 24 mot 23, så vart det ytterligare minus 8% då i Q2 25. Så NaturVet har ju då gått från att legat över 140 miljoner i kvartalsomsättning och varit nere här, inte under 100 men nära på då. Och det är ju rätt mycket i omsättningstapp. Och tänk då att Swedencare ändå har lyckats växa hela tiden, trots att NaturVet, det storförvärvet, största affären, har gått knackigt. Så säger ju det någonting också om hur stark tillväxt bolaget faktiskt har i övrig verksamhet. Och nu tittar vi på Q3 25 då. Nu är NaturVet back in business. Och det är det jag har väntat på, att den här transformationen där NaturVet kommer ut med nya produkter i butikshyllorna i retail. Man har ju historiskt sett inte varit positionerade på det sättet i Walmart till exempel och apotekskedjor i USA. Och här har man gjort en jättesatsning nu. Och då ser vi också att den här mörkblåa stapeln 17% mot Q3 25 då. Så att det är ju mot Q3 24 såklart. Då vi ändå hade tappat. Vi var ju inte tillbaka, vi har ju inte återhämtat oss. För om vi går tillbaka till den här Q3 24-stapeln, då år över år så gick vi ju ner då, från över 140 miljoner ner till här då, närmare under 120. Och nu går vi då från under de här 120 upp till kanske strax över 130 då. Så vi är ju inte riktigt tillbaks där vi var en gång i tiden. Men det är ju en enorm återhämtning med de här 17% tillväxt. Och sen ser vi hela affärens olika områden och hur mycket de växer. Så att
NatureVet, eftersom det är en så stor affär, den måste ju gå bra då för att lyfta. Och det är det som jag tror håller på att ske. Och det här kan vi också koppla samman till vad vi ser i sociala medier kring NatureVets lanseringar och så vidare. Den har man ju haft en hel del kommunikation kring, även i samband med kvartalsrapporterna under året. Att den här satsningen görs och att transformationen har pågått en tid. Så det blir en tumme upp här nu när NatureVet finns hos Walmart och det ser ut att driva en lite starkare tillväxt än vad vi har sett historiskt då. Och det är väl en bra spaning då när vi tittar på målsättningen framåt. För bolaget har då i december här nu, 17 december, tillkännagett nya finansiella mål. Och då behöver vi bottna dem, för det var ju målen för 2026, det var att man skulle uppnå 4 miljarder i årsomsättning med 30% ebitda, och där är vi ju inte. Så marknaden hade ju redan förväntat sig nya reviderade mål, för att bolaget har ju uttalat att man kommer att göra det. Och nu sätter man en ny långsiktig plan på 5 års sikt. Och det man säger är att man ska ha årlig 2-siffrig organisk tillväxt. Man ska ha en operationell ebitda-marginal på över 26%. Som ni minns så låg den på 21,7 då i Q3 och var nere på 19% i Q1, Q2. Så den ska återhämta sig, och det ska den göra på medellång sikt. Man förstår vad det innebär. Man ska ha en utdelning om 40% av resultatet efter skatt. Kommer tillbaka lite grann kring det här med skatt. Ett intressant ämne när det gäller Swedencare. Och sen finns det uttalanden från bolaget som man tycker man kan ta sig tid att läsa. Med den 5-årsstrategi som ligger. Och sen lovar bolaget även att hela tiden sätta interna mål som konsekvent överträffar de externa förväntningarna. Det vill säga att man har högre ambitioner internt som inte är uttalade. Det är väl jättebra. För att när vi har så många ben som bolaget står på, så är det kanske alltid något ben som hackar lite grann. Och då har vi sett att trots att NatureVet har kämpat under många kvartal, så har ju bolaget ändå växt, vilket är åter i mina ögon otroligt. Och när det benet är på plats och vi dessutom ser att bolaget investerar i sin tredjepartstillverkning, så kan det bli riktigt bra. Då har jag gjort så här att jag har tagit de finansiella målen och så har jag brutit ner dem till hur bolaget behöver takta på kvartalsbasis. Nu blir ju inte det här en exakt prognos på ett enskilt kvartal, utan då ska man ju titta på den här trendlinjen. Att det här är den trendlinje som bolaget behöver följa i tillväxt för att nå de här målen då fram till slutet av 2030. Och då kan man ju ställa sig frågan, är det realistiskt eller inte? Och då kan det första man bör göra då är att titta, men hur ser det ut historiskt? Jag tittar på de här staplarna här, hur det har sett ut sedan Q1 2022. Och det var ju då man gjorde framförallt det här stora NatureVet-förvärvet, men även Innovet i Italien som har gått starkt. Och sen har man ju skett några förvärv efter det också, men det här visar ju då ändå att i kombinationen av organisk tillväxt och förvärv så har man haft en fin utveckling ur ett tillväxtperspektiv. Men vi ser också att marginalen har tagit lite stryk. Och nu säger man då att den här marginalen operationella ebitda-marginalen ska upp till 26%. Och det var den ju ett enskilt kvartal här 2022. Så här är ju en resa bolaget behöver göra i lönsamhet. Men det här kommer jag följa givetvis. Så nu är allting laddat och klart här i grafen. Så att man kan följa här varje kvartal och se, taktar bolaget som de har sagt. Så det är bara att följa OT Analytics. Och så får ni hänga med på hur väl bolaget möter de här målen. Sen hade man också ett mål kring skuldsättningen. Och då har jag ritat in den här. Man vill att skuldsättningen ska vara max 2 gånger ebitda då. Och den ligger idag lite högre än så. Men tittar vi på skuldsättningen över tid så ser vi den i absoluta tal här. Alltså den har varit uppe på över 1,6 miljarder i skuld. Den har varit amorterats. Man amorterade ju väldigt mycket från 2022 till slutet av förra året då. Och var nere på nära 1,2 miljarder. Så det är ju en aggressiv amortering. Och det kan man göra för att man har, dels har man en låg ränta. När jag tittade nu senaste rapporten så talar man 3,12%. Det tycker jag är imponerande lågt. Vi ser också att vi har väldigt starkt kassaflöde i Swedencare. Så att det gör också att man snabbt kan amortera.
Och sen är det så att en stor del av vinsten i Swedencare, den beskattas inte för att man har ett förvärvsrelaterat skatteupplägg som ger en skattefördel. Och den skattefördelen var 2024 82 miljoner. Alltså, så man fick in 82 miljoner extra i kassan som inte behövde beskattas på grund av det här skatteupplägget. Och den här skattefördelen, den är ju större än räntebetalningarna. På 3,12% och den skuldsättning vi har idag så blir ju inte det blir ju under 50 miljoner. Så man kan ju säga att bolaget har i princip räntefria lån utifrån det här fördelaktiga skattetillägget. Och det tillåter ju också väldigt aggressiv amorteringstakt. Så att det här är ju inget orimligt mål alls, att man ska få ner skuldsättningen då till 2 gånger ebitda. Och sen den här skattefördelen bolaget, den kommer finnas kvar i 11 år till. Och den är ju bra för bolaget. De kommer ju kunna använda det här kassaflödet för att amortera och även för att göra nya förvärv under många år framöver. Och nackdelen är väl de aktieägare som jagar utdelning, så ger ju det här en lägre utdelning än vad man hade fått utan den här skattefördelen. Men det kommer ju bolaget och aktieägarna till gagn genom en kanske mer aggressiv tillväxtagenda. Och den som är riktigt långsiktig i det här caset, så om 11 år så kommer det bli en hävstångseffekt även på resultat efter skatt och utdelningen. Så att det är väl, jag tycker väl också att det är positivt. Så att det blir en tumme upp på de nya finansiella målen. Men då ska vi omsätta dem till någon teori om hur börskursen då skulle kunna tänkas utvecklas i relation till de här talen. Och nu ger ju jag inga som helst rekommendationer. Ni som inte tar eget ansvar, gör det. I alla bolag, följ inte någon som berättar om goda investeringar, utan gör egen analys. Använd gärna den här typen av uppdateringar som komplement till din egen analys. Det kan väl vara klokt. Men om vi då tittar, då har jag ritat in här. Nu är det många bubblor här och många pilar och grejer. Men om vi omsätter då de här finansiella målen fram till 2030 till potentiella framtidskurser. Om bolaget skulle värderas som det har gjort historiskt. Och hur bolaget värderas, det bestämmer ju marknaden. Det är ju inte jag eller någon eller du som bestämmer det. Även om vi utgör marknaden. Det är lite större aktörer som kommer påverka det. Och då har vi sett att Swedencare har ju fluktuerat. Så 2022 var vi nere på en ebitda-multipel på 9. Och ni kommer ihåg det här NaturVet-förvärvet som gjordes till multipel 23 nästan. Vilken diskrepans det då är mellan multipelvärderingen i vissa förvärvsbolagen. Sen har ju Swedencare också varit uppe 2023, så var man uppe på en multipelvärdering på kanske 18 någonting. Och nu har jag lagt in liksom en benchmark på gånger 15 och jag kallar den som en branschjämförelse. Jag tycker väl att det är här på den linjen som bolaget borde följa. Men marknaden har ju valt att rabattera bolaget. Och då har jag gjort som någonstans mellan gånger 9 gånger 15. En gånger 12 multipel. Och så ritar jag in då den här omsättningskurvan och lönsamhetskurvan som jag ritar ut från de finansiella målen. Så om bolaget då når sina finansiella mål som det är uttalat, då skulle det här teoretiskt sett kunna vara framtidskurser i bolaget. Och konsensus nu när jag spelar in det här så ligger kursen på 38,50 och konsensus då, analytiker, det är 5 analytiker som totalt analyserar bolaget och det presenterar bolaget även på en speciell sida på sin hemsida, så de gör det här väldigt bra tycker jag. Och där ligger konsensus nu på 48,60. Och när jag lägger in den här modellen för 2026, då hamnar jag på 51 kronor. Och det här skulle då kunna innebära att i kombination med den här lönsamheten som också ska öka då från 21,7 som den var i Q3 till 26% på medellång sikt enligt de här finansiella målen. Då skulle man kunna förvänta sig 16-18% i kursutveckling per år eller 130% över 5 år i det här bolaget. Och med det så borde man ju slå många aktier och igen relativt större. Men det förutsätter ju att bolaget levererar. Och tittar vi då kan man ju titta så här, hur logiskt är det? Jo, då tittar vi på den här bollen. Hur snabbt kan den flytta sig åt höger? Alltså hur snabbt kan rörelseresultatet förbättras? Och från 2022 till 2023 så gjorde vi ett ganska stort lönsamhetshopp och då drog ju kursen iväg.
Sen bromsade det in lite, men vi hade fortfarande en rätt stor bollförflyttning här från 2023 till 2024. Lönsamheten ökade, men värderingen hängde inte i riktigt på samma sätt. Och sen ser vi att värderingarna kommer ner för att den här bollen 2025, den flyttas inte nämnvärt mycket från 2024. Alltså lönsamhetstillväxten har ju mattats av betydligt då i 25 mot 24. Och det här förklarar ju då att den här bollen, den måste ju flytta sig precis så här mycket som jag visar i diagrammet. Att ska man följa den finansiella planen så behöver vi ha samma förändringstakt som vi hade från 22 till 23 och lite mer än vad vi hade från 23 till 24, men vi kan inte fortsätta att takta som vi har gjort nu från 24 till 25. Men det här måste man också förstå varför lönsamheten inte ökar mer än vad den har gjort. Bolaget har ju tagit ganska många investeringar under 2025 för att tillväxten har varit lite lägre än vad vi hade hoppats på. Men nu när man har ordning på affären, ser det ut som, så borde bolaget åter kunna öka den här takten. Men det är kvar att bevisa, givetvis. Men då tycker jag att det här är en bra indikation. Så får man liksom titta hur bolagets börsvärde kommer ju vara volatilt. Det kommer ju inte gå som en rak linje här. Det kommer ju gå som som ett vågspel här upp och ner. Och då kan man ju vara, om man har det här som lite riktmärke, då kan man ju också vara lite clever i när man köper och säljer eventuellt. Så om vi har en historiskt låg värdering när vi är nere på den här gången 9-linjen, då kan det ju vara, om man är långsiktig i caset, kan det vara klokt att öka lite. Och sen om vi kommer över den här linjen med 15-multipeln, då kan det kanske vara klokt att lätta lite grann. Så här kan man ju swing-trada utifrån den här riktlinjen, förutsatt att bolaget är ganska nära de här målen ändå, om man tror på det långsiktigt. Jag har lagt ut texten väldigt mycket, men det är så här jag tänker. Liksom att jag bygger en modell, jag ser hur väl bolaget följer den modellen. Tror jag på bolaget så är jag inte oroad över ett kvartalsrapport som svek lite grann. Utan jag bottnar ju då alla finansiella nyckeltal och ser var är vi. Och det gör ju också att jag har ökat. Och vi var ju nere på under 35 kronor och då ökade jag mitt innehav. Återigen, ingen rekommendation, men jag vet ju också att det troliga är att vi får en kursreaktion som är lite mer positiv. Och då kanske man finns anledning att lätta lite eller ligga kvar långsiktigt. Så tänker jag kring det. Men det blir faktiskt inte ändå en grön tumme för det här, eftersom vi 2025 inte har gått i den takt som de finansiella målen påvisar att man har ambition att flytta de här bubblorna åt höger framåt då. Så det blir en gul tumme eftersom bevisbördan ligger i framtiden. Men uppenbarligen så såg ju Q3 bra ut och nu ska den backas upp då av en stark Q4. Så det summerar väl egentligen Swedencare-läget. Det ska bli jättespännande att följa. Jag tror ju att 26 har goda möjligheter att bli ett bra år nu när Nvidia-affären också har gjort sin turnaround. Och jag tror inte man sätter den här typen av finansiella mål om man riskerar att missa dem det första man gör. Alltså man vet ju redan att man har goda utsikter för Q4 och för 2026. Annars så är man ju inte så speciellt smart när man sätter finansiella mål. Så jag skulle också se det som att det ser väldigt bra ut inför 2026. Det är min teori. Ja, och det här summerar ju varför Swedencare är ett av mina 5 portföljbolag in i 2026. Marknaden har ju sett att lönsamhetstillväxten mattats av. Har inte riktigt tagit till sig transformationen. Q3 var i rätt riktning. Men marknaden har inte valt att uppvärdera bolaget än och vill säkert se en Q4 och ett 2026 som visar den riktningen. Och det är det jag tror kommer att ske. Och därmed så tycker jag att det är intressant att vara investerare. Och nu när vi dessutom har fått en långsiktig ambition så kan vi mäta mot den. Och jag tycker att den ser realistisk ut. Och den gör också att vi kanske kan fånga vissa av svängningarna när marknaden över- och underreagerar på rapporterna. Så jag kan tycka att det här är ett intressant långsiktigt case som kan kombineras med swing trading. Jag får ju även många frågor kring min portföljmix. Och jag skulle säga att den delar jag inte. Det jag delar med mina premiumföljare är hur nya medel går in i portföljen. Så hur jag prioriterar case. Och det hänger mycket kring mina bubbeldiagram. Vad när jag anser att ett bolag är undervärderat. När jag tycker att det är övervärderat. Och det beror väldigt mycket på min egen riskprofil. Så du måste ju titta på din egen riskprofil. Hur mycket fördelning du ska ha mellan lönsam tillväxt och förhoppningsbolag.
och göra hemläxan, för att det också om det händer någonting så ska ju inte det svida för mycket, och att man då sprider sina risker och att man bevakar sina innehav. Annars är ju fonder ett bra alternativ. Så att blir du premiummedlem och om du inte redan är det, så ser du hur jag prioriterar nya medel. I övrigt så delar jag inte portföljmixen, men var försiktig där ute i relation till din riskprofil och se över vad som är en sund mix. Det är väl alltid klokt. Men med det summerar ju det här klippet och med en lyckönskan inför 2026, som jag tror kan bli ett bra börsår för småbolag återigen, som har kanske varit lite undervärderade under en längre period. Så en småbolagsfond är säkert inte fel det heller. Så ha det så fint tills vi ses igen. Hej då!